prata in i. Hej Elsa, idag kan vi göra en ny vlogg. Ska vi? Vet du vad vi tänkte göra? Vi ska jobba till Nina. Ja, det ska vi göra. Men vet du vad vi ska göra till alla våra tittare? Vi ska... De är ju uppgående där. De är leksaker där. Ska de... Ja, men vet du vad vi ska göra? Ska jag berätta? Vi ska önska alla våra tittare glad midsommar. Ja, och sen kan vi åka. Ska alla de med? Alla våra tittare? Ja. Ah, okej. Okay. Ska vi säga glad midsommar då? Glad midsommar! Det har ju varit lite dålig uppdatering på vår kanal. Men vi har liksom haft så himla mycket att göra. Ja, men det kommer vara kul så mycket. Men är du en liten härmapa? Det kommer vara så kul. Så häng med. Hej då! Märks att hon är van vid YouTube nu. Allt handlar om att vlogga och spela in klipp. Jag brukar leka med att dansa. Och kan du komma hit med kram? Men får jag bara säga en sak? Ja, ja. Det, man får bara leka med... Får mamma prata nu? Får mamma prata nu? Får mamma säga en sak nu? Och så får du prata sen igen. Okej. Okay. Ja, det har ju varit lite dålig uppdatering på vår kanal. Men vi har haft så himla mycket att göra. Så vi har liksom inte hunnit att filma in någonting. Men jag har uppdaterat på bloggen. Så gå in och kika där om ni vill ha lite mer uppdatering vad som händer i vårat liv. Vi ska idag åka till Värmland och fira midsommar. Ja. Ja. Johan, en av våra närmsta vänner, även Adelis gudfar, har landställe där. Eller hans mormor och morfar har landställe i Värmland. Så vi ska åka dit för tredje gången. Eller vi har varit där varannat år faktiskt. Så nu ska vi dit i år igen. Och det ska bli jättemysigt att komma iväg. Det är massor med släktingar, massor med kompisar. Och nu är det massor med barn också. Hör du, prat unge. Jag ska ju prata. Sen får du prata, okej? Okay? Babbelmaja. För nu har folk börjat skaffa barn. Det är inte bara vi, det är så himla roligt. Så vi ska dit i år och bara ha sånt där traditionellt midsommarfirande. Och vi ska vara snälla, ja. Vi ska leka. Inte busa. Nej, lite. Lite busa. Ja. Inte slåss. Nej, inte slåss. Men busa kan man få göra. Yeah. Om man busar snällt. Så det blir traditionell sillunch. Men hallå där, nu pratar jag. Traditionell sillunch. Vi ska leka lekar och de bor precis vid... De har liksom en sjötomt så man kan hoppa ner i vattnet när man vill. Grilla, lyssna på musik, dansa. Det ska bli jättemysigt. Och... Vad ska ni göra på midsommar? Ska ni också åka iväg? Har några släktingar som har landställe kanske? Dit vi ska så ska det regna på midsommar. I alla fall vad det ser ut som nu. Och det känns lite tråkigt. Men jag har faktiskt köpt ett par gummistövlar som jag ska ta med mig. Så vi klarar oss nog. Jag vet inte om jag kommer filma någonting där. Jag får se. Du är en knas, Maja. Vi får se om jag filmar där. Jag kommer i alla fall att ta bilder och lägga upp på bloggen sen. Och ta lite Instagram-bilder och sånt där. Så att ni får hänga med lite i alla fall. Så får jag se om jag hinner filma någonting eller sådär. Det är så himla mycket folk så man vet ju inte om de vill vara med på film. Men ni förstår säkert. Då ska jag lägga med barnen. Ja, nu, du ska få uppträda snart tänkte jag. Men det var det jag tänkte säga. Bara liksom säga glad midsommar. Och dåligt av oss att vi inte har lagt upp någonting den här veckan. Men det blev så. Men nästa vecka tillbaka igen. Ja. Men i alla fall, familjevecka för vecka har ju kommit. Eller där har vi ett avsnitt som ni kan kika på. Om ni är sugna på ett litet videoklipp med oss. Men jag vill prata nu. Ja, nu ska du få prata. Vad ska du säga? Idag kan vi... Ja, ni... idag kan vi göra en vlogg. En vlogg, jaha. Men det ska vi ju inte. Vi ska till Värmland. Vi ska till Värmland, ja. Och det blir så kul. Mm-hmm. Jag vill prata för... Aha.
Det finns saker och sen har de leksaker där och ljuskunder där och det finns så kul och allt möjligt och det finns så kul och ja. Hej då! Ska vi filma Lycka också? Här ligger hon. Hej, hej. Hej, Lycka. Hej, hej. Hej. Stora tjejen som blev 5 månader den 21 juni. Hon leker så mycket. Ja, hon har nästan börjat krypa. Och hon undrar vad jag har gjort. Jag har smörjt in mig en brunt sol. Jag ser att jag är lite orange här i kameran. Men det ser bättre ut i verkligheten. Jag försökte bli lite midsommarfin. Men sola, man kan sola. Ska vi säga hejdå då? Hejdå! Hejdå, glöm midsommar! Vi ses nästa vecka! Hejdå, älskar!